فاعلم انه لا اله الا الله. En fråga här, om ens föräldrar förtalar en, vad bör man göra? Det här är någonting som många råkar ut för, och det kan vara en stor prövning att man har ens föräldrar som gör antingen talar illa med en, baktalaren eller liknande. Föräldrarna har en otrolig status i islam, och man ska ge dem deras rättigheter. Man ska vara så god som möjligt mot dem, och man ska behandla dem på bästa möjliga sätt. Att behandla någon på bästa möjliga sätt handlar inte bara om att man är god mot en person i bra tider. Som föräldrarna är snälla mot dig, så är man snäll tillbaka. Den här formen av godhet, den kan vem som helst göra, och det är inte då man testas. Utan det riktiga testet för att visa om man har är god på riktigt med ens föräldrar eller inte, det är när man får motgångar. Som ens föräldrar beter sig dåligt mot en, det är då ens riktiga akhlaq testas, ens riktiga beteende. Och då är det extra viktigt att man ska bete sig gott mot dem. Och om de beter sig dåligt mot en samtidigt, så får man extra mycket belöning. Så det handlar om att man verkligen ska visa upp sin bästa möjliga sida och vara så god mot dem som möjligt. Så bi'idhnillahi ta'ala, så kommer det, och samtidigt gör man dua, så kommer deras hjärtan att vända sig och situationen kommer bli mycket bättre, inshallah ta'ala. فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ